God kväll alla FZ-legender. Hur är det med dig, Sarah? Är det någon annan där som vågar ge er till känna, som är redo för ännu mer vampyrmys ikväll? Vi började gick ut bra igår med V-Rising. Jag förstår att det är lite blandade känslor kring detta spelet efter att ha snabbt ögnat vår egen recension. Men jag tänker hålla mitt sinne neutralt fram tills vi har kollat på det tillsammans. Jag har inte kollat på någon gameplay, ingenting. Som vanligt vill jag ge er mitt första ärliga intryck. God kväll Hula Baloo, tjena Restoration, tjena Matuttas och god kväll Valdemar. Hur är det med er allihopa? FZ är väl en helt fel betyg tycker jag, tack Max, så det kan vara bra ändå. Tjena FZs halvbror, tjena No One Lives Forever, hur står det till? Vad har ni för förväntningar? Finns det någon... Detta är ju inte en uppföljare till Vampire Bloodlines, det här fina Masquerade-spelet som vi alla väntar på uppföljaren till. Som lite kultspelet. Utan detta är i Vampire the Masquerade-universumet. Det bygger på samma rollspel, men det är ett helt annat spel. Så det är inte en spin-off eller så som jag har förstått det. Vad har ni för förhållande till Vampire the Masquerade och vampyrer överhuvudtaget? Är det någon som har spelat det här gamla fantastiska spelet? Hade förväntat mig att du skulle cosplaya som vampyr, Count Wakkaah, en Dracula smoking och löständer hade varit något. Så Higgins, det kanske blir något sånt i framtiden. Det är inte omöjligt, ska jag säga. Ibland bjuder jag ju på lite sånt där, men ikväll tänkte jag vi tog lite chill. Fint med Huda Baloo, bra med Valdemar, det är kul att höra. Och det är kul att ha er här som alltid. Hur är det med dig, Sir Higgins? Du ska icke vänta. En dag ska du få se en vampyr-cosplay. En dag ska vi lösa det. Kör liksom lite rock'n'roll för att komma igång i bakgrunden. Som jag har förstått kommer detta vara någon form av polisspel eller sådär. Jag har bara liksom läst något kort så att man ska vara någon form av, det blir liksom lite detektiv eller polisjobb verkar det som. Så det är nog liksom inte som Vampire där man ska runt och suga blod och sådär. Mercedes hade nog hellre velat se Wakkaah cosplaya Conan the Barbarian. Det hade väl ändå varit någonting. Då får jag fortsätta pumpa. Så att jag kan göra det rättvisa. Det hade ju varit en dröm-cosplay. Men läskigt att tävla med Arnold, eller vad säger ni? Nej, vet ni vad? Jag tycker att vi ska dra igång spelet och se vad det egentligen vi har att göra med här. Jag hoppas att ni känner er välkomna hit och att ni är lika taggade som mig. Och nu kör vi. Förresten var ljudet väldigt konstigt med spelet, så låt mig gärna veta om det är för högt eller för svagt eller för starkt eller lågt, alltså så ska jag hjälpa till att fixa vad jag kan. A Boston court in turmoil. A code red alert has been issued, which means a major crisis has occurred. Leisha and Gallup are summoned by the Prince's quarters. Prince, det är ju någon som brukar leda ett stort vampyrsamhälle då. De måste ju vara hemliga, så det är kanske någon som har blåst cover eller sådär. Vi får se. Vampires walk among us. Unknowing, we've built their cities, fought their wars, and sated their hunger. For centuries these creatures have been organized into rival sects, the largest of which is the Camarilla. Detta känner man ju till om man har spelat lite Vampire. In its domains, Camarilla cause and force the Masquerade, a global conspiracy hiding the existence of vampires from the mortal world. Breaking the Masquerade is punishable by final death. Final death för en vampyr är verkligen att man dör. Man blir tillintetgjord. In Boston, vampire factions have long been at each other's throat. After much conflict, Hazel Iverson, the new prince,
has sealed a fragile pact with a group of blood sorcerers known as the Hearthford Chantry. God afton, Grizzlybjörnet. Kul att ha det här, Mojo. Mer vampyrer, precis. The Alliance will not only provide ability to the domain, but will hand the prince the blood trade. The trafficking of blood and mortal victims that serves the needs of the vampire elite. Tonight, the undead will celebrate. Bra stämningstext i vart fall. I'll just get this going. There, ready. We're all set. Now, to begin, tell me, what do you see? I don't know. Okay. Try this. Focus. Vampire länge sedan spelar, hoppas det liknar RPG. Ja, vi får väl se. Vi får väl se vad det är egentligen det här. Det kommer verkligen inte vara som Bloodlines 2, det vet jag. Typsnitt i Gothic spel borde vara Gothica något. Tjena eremiten. Välkommen hit. Kommer precis i spelets början. Bra timing. Oj, så nu naglarna laddade in lite sent. Leisha. Ändå du körde Legacy of Kain 2, Blood Omen. Take your stuff. We're getting out of here. We've got a problem. Call them back. Ingen fara i mitten. Vad lagar du för någonting? Lite blod i munnen så blir man glad, sa han. Jag tror detta är den karaktären vi ska spela. It's the prince. We must go quickly. Caleb. Tjusiga ögon. Damn it. Hurry up. Calm down. Maybe it has nothing to do with the party. You know full well I was in charge of it. If anything goes wrong, it's my head on the chopping block. Fuck! Damn it! It took Hazel months to convince the Hartford Chantry to ally themselves with us. So they finally accept, and then bam, a code red. There's never been a code red in Boston, damn it! This has gotta be bad, MM. Jag håller mig tyst just nu i början under dialogerna så ni har chansen att sätta er in i spelet. Så ni inte missar någonting. Och så att jag inte missar någonting. Higger upp 6 steg på det låter nice. Okej, nu ska vi lära dialogue skills. In a dialogue, some answers require the use of your skills. Your skill level is compared with that of your opponent. The higher rating wins. You cannot use a skill if its rating is 0. Willpower. Using a skill consumes willpower. If your opponent wins, you gain a few willpower at the end of the dialogue. Vänta. If your opponent wins, you gain a few willpower at the end of the dialogue. Intressant. Så om man förlorar så får man en belöning. Tjena Skippern, välkommen hit. Vad är detta för en genre? Bra fråga. Bra fråga. Jag vet inte om jag vågar säga en genre än, utan vi börjar precis titta på spelet nu och sen så kan vi väl
döma tillsammans under vilken kategori vi skulle vilja sätta det, eller vad säger ni? Men om jag skulle läsa till exempel från Epic som säljer spelet själv, så kallar de det för Narration och RPG. Och det är ett single player-spel. Det blir lite halvlurk här med sitter och försöker konvertera ett äventyr till Delta Green-rollspelet. Originaläventyret utspelar sig i Yosemite, USA, men jag vill ha det i svenska. Vad cool, Totally Modio. Cool idé. Spännande. The Pirate, tack så mycket för din follow och välkommen hit. Skippon, det är första gången jag ser det här. Så du är extra varmt välkommen. Kommer du från FZ? Matutas är inte jätteglad över grafiken, säger jag. Grafiken behöver inte vara allt. Bra grafik är nice. Visst, det är inte high-end grafik, men jag tycker inte vi ska döma det på bara det än. Ser lite gammalt ut, men behöver inte betyda att spelet är dåligt. Nej, precis. Vi får se. Vi får se hur spelet... Men det är intressant att när man förlorar en dialog så får man en belöning i mer willpower. Så då har man mer willpower till nästa dialog. 0% success persuasion. Vi får inte lov att göra det. 100% psychology. She has nothing to hide. It's not like you had anything to do with it. I'm sure... You don't get it. I was in charge of organizing the party. But security is Jara's problem, Yeah, normally. except Jara is a member of the Primogen. I'm not. But you're a harpy. The prince will cover you. You know she's always looking for an excuse to take him down a notch. We'll see. What do we do next? When everyone's safe, we move on to phase 2. We clean house. Grafiken är lite buggig ibland. Dock är det, jag ska säga att det riktiga släppet är ju imorgon, så det kommer säkert komma en patch imorgon. En vampyrs bekännelse är Brad med. Vi får se, Conin. Välkommen. Ska vi lära oss lite om vampyre-världen för de som inte är insatta? Jag tycker vi gör det. Vi lär oss tillsammans. Did you say this is the first code red in Boston? Ever since the fall of London, protocol is no longer a laughing matter. Whatever. They've been harping on that for 4 years now. They took away our internet access. Our smartphones. It's called risk mitigation, that's all. A code red is an alarm signal that's sent to everyone to say, watch out, we're all in danger. And everyone runs to shelter at the nearest safe house. For us, it's with the prince. It could have been worse. I'd have preferred worse. You're not even listening to me. What do you mean? Låter dem prata vidare. Getting rid of our archives, our documents, anything that might betray our network and relationships. What comes after phase 2? Just pray that it never comes to that. Come on, tell me. We run. We leave everything behind and we go into hiding. As far from here as we can. There's no way I'm leaving Boston. Everything I have is right here in the city. It took me years to build my clubs. I've worked too hard to give it up now. You won't have a choice. I know you hate coming here. Are you gonna be all right? What do you think? I know how to behave, Jay. Yeah. Jag gillar MM. Just keep your cool and it'll be fine. Nice sätt att introducera folk till spelet. My little darlings. You're here at last. The fear. Jag antar att hon har någon pigmentsjukdom eller någonting sånt där. Terrified me. No call for theatrics, April. Jag kommer inte ihåg vad det heter när man blir så där spotted. As soon as you arrived, Mem. I wouldn't dilly-dally if I were you. As for you, Journey, someone's triggered a Coolt, inkluderande. If anything has happened over there, I'll hold you personally responsible. Vitiligo. Tack så mycket, Catacular Cataclysm. Tjena och välkommen hit också. Mina vänner, kan ni bara ge mig en kort BRB? Jag är tillbaka när som helst. Så. Jag sa att det var en kort. Skulle bara fixa en grej med skrivbordet och OBS. Dialogue. Disciplines.
Vampires have supernatural abilities usually inherited from their clan disciplines. Some disciplines can be used in dialogues, as with skills, the higher level wins. Not all disciplines are available to all vampires. Some mortals may possess certain powers, although most have no defense against disciplines. Using a discipline generates hunger. Hunger has a value that cannot be exceeded. This limits a vampire's use of their powers. A vampire at their hunger limit risks losing control, attacking and feeding on the closest mortal. Precis, de får inte vara för hungriga för då är vi. Det blir dålig stämning. Här har vi bara ett alternativ för de vill att vi ska prova. Flatter April. Men då är det 1 mot 3 så vi har ändå ingen chans att lyckas. Men det var ett enda alternativ så vi får väl göra det. Och bli lite hungriga. You know, back in the day, nobody could bat an eyelash without you knowing about it. You must know exactly what Jay is being blamed for, don't you? MM. My dear MM. I adore you. Really, I do. But darling, please. You're way out of your league here. This alliance with the Hartford Chantry is crucial. The prince is on edge. We can't get through to anyone over there. What does this have to do with Jay? She was in charge of the whole thing, for goodness sake. Listen, both of you. From now on, I don't want to hear another word out of either of you. The prince is furious. Journey, you're coming with me. I don't see why. And as for you, Hazel wants to see you. Right now. Det verkar vara nytt mode med pigmentfläckar. Jag har sett många programledare på Netflix som highlightar fläckarna samt divers bikinidam på Instagram. Intressant. Tack för delandet av den onödiga kunskapen. Ingen kunskap är väl egentligen onödig restoration. Man vet aldrig när man har nytta av den. Tung Swansongen verkar inte ha skett än. Men vi får väl se. När den kommer. Jag tycker nästan spelet är snyggare nu. När vi kan styra karaktären än när vi hade dialog eller videosekvens. Vad säger ni? Jag tycker nästan spelet presterar bättre nu. Detta tyckte jag ändå var coolt. För genren tycker jag detta ser snyggt ut. Jag kräver inget mer. Okej, jag kan inte... Jag provar att trycka på lite knappar så. Det verkar inte som jag kan välja om jag vill springa eller gå eller så. Här har vi vår codex. The codex lists and explains many concepts from Swansong and the World of Darkness. The main characters you will meet are also listed on the Boston screen. Clans. Här kan man läsa om alla vampyrklaner. Är det någonting vi vill... Det är mycket text. Så jag tror inte vi gör det just nu. Men för att kortfatta det lite. Ni får gärna hjälpa mig om jag har glömt eller säger fel. Malkavian, de är galna. De är sinnessjuka. Det är liksom deras liksom race. De har röster i huvudet och de beter sig jättekonstigt. Gangrel är brutes. De är starka, muskliga, lite gorilla-liknande vampyrer. Toreador är otroligt vackra och karismatiska som förför. Det är deras stil. Nosferatu är fula och gömmer sig ofta under marken. I kloakerna, och de äter råttor och samarbetar med råttor. Och de har en speciell magi också. Brew, jag har för mig fighters också. Eller? Kaitif kommer jag inte... Just det, här de är klanlösa. Kaitif har inga klaner, det är det de är. Tremere är de riktiga magikerna, eller prästerna, men magikerna inom vampyr-laren. Så där har ni liksom en liten grundutbildning. Kevins galenskap är dock profetisk om man kan förstå dem. Ja, precis, det är den. Tack, Slanderson. Ser ut som en typisk inredd vampyrkrypta. Knäppa statyer och stiliga kläder. Då har vi det, eller hur? Jag älskar Malkavian, de är roliga, eller hur? Minns jag körde Malkavian i Masquerade. Jag körde Tremere här för mig. Som min main playthrough. Tvätten tvättar inte sig själv. Hänger så heller inte heller.
Jobbigt läge, Isak. Och här har vi då Camarilla, som är en av sektorna. Camarilla är den största, liksom största samarbetet av vampyrer, och den största samhället av vampyrer. Och de följer den här Masquerade, att man måste hålla sig hemlig för människorna. Sen finns det Anarch, som är anarkisterna, som vill stå utanför detta och som inte tycker om prinsen och hela Camarilla-rörelsen. Här står massor av andra saker. Jag tror att spelet kommer presentera det, så vi kommer gå igenom mer vampyrlingo sen om det behövs. Fråga om ni har några idéer. Malkavian och Nosferatu är dock ingen nybörjarklaner. Nej, det är jobbigt att börja med dem. Här kan vi läsa om karaktärerna som vi precis har fått träffa. Det är väl de här vi kommer kunna spela då. Leisha, Galeb och MM Lewis. Sen kan vi se andra karaktärer där som är träffat. Traits. Det är mycket att läsa och lära sig, men vi tar det step by step. Traits are positive and negative effects that influence the abilities of the character in question. Traits are only revealed once they have been earned, as a result of an action, a character's choice, or consequence. The hunger level, whether low or high, confers temporary traits that affect the character's ability. As it rises, the suspicion rating creates more negative traits that increase the difficulty faced by the characters. Så vår suspicion är låg just nu, 0. Vi är väldigt hungriga. Vi har plus i intimidation men minus i psykologi. Minus 10 to the next experience cost for the mental attribute. Okej, vi får billigare talents. Och det verkar väl här som vi kommer kunna köpa då. Talents increase your abilities. Each talent is tied to a specific action. Repeating these actions will progressively unlock the tiers of the talent. Så ju mer vi gör någonting, desto bättre blir vi på det. Charmer. Okej. Det är liksom, här kan vi utveckla våra olika förmågor. Jag tänker att vi kanske hjälps åt att bestämma hur vi vill utveckla oss under spelets gång. Vad säger ni i chatten? Var det en lagom titt på vår kodex och så en lagom förklaring på vampyrklanerna och deras världar? Eller känner ni att ni vill ha mer just nu? Jag känner själv att just nu vill jag gärna få lite story och dyka in i spelet. Sen kan vi djupdyka på vissa punkter om det behövs. Så hade jag själv spelat i vart fall. Men vi spelar detta tillsammans, så tala om ni vill. Who's she, Caleb? Mem Lewis. She smiles like a toreador. Letters etched in bold right upon her teeth. What about that bearded guy who's swallowing his bile? Dejan Siaka. A Tremere warlock, then? Keep him at a healthy distance. With a sideward glance, he could make the blood in your veins boil. Is court attendance usually this sparse? Det är coolt med deras magi som får blodet att koka. Det är hårt, eller vad säger ni? There are usually more of us. Under ordinary circumstances. Fram tills det kommer liksom viktiga val när vi får välja mellan förmågor, så tror jag att jag bara kommer att prata på åt karaktärerna. Låter det okej? A code red is a code red. No one can leave. I'd hate to be Caius right about now. Why? He's second honcho of house security. This promises to be a busy night. I know what you mean. It's one thing to have been told that the Nosferatu don't age well. It's another thing to see it for yourself. It's by no fault of their own. Do you think you'll be able to ask the prince tonight if you can embrace me? No. Now is no longer the time. And he is your child? Mr. Beryl Underwood. Tread lightly.
He's a member of the Primogen. They're the check to the prince's power. The check and balance. They backed Hazel when she rose to power after Quentin King. They'd hoped to control her. What? Things didn't go as planned? I just have a feeling she will surprise them. Never forget that the court is a chessboard. We are monsters, and we sacrifice pawns. If you want to be a major piece, then behave accordingly. But... Nothing can happen to you here. We're in the prince's house. She must be finished by now. Wait for me. This won't take long. Intressant sätt hur de liksom berättar storyn baklänges på något sätt och låter oss lära känna världen. What's it to you? Don't start with me. She was in charge. Men inte jättesnygga animationer på dialogerna. Leave her out of it. It's too late for that. Don't waste your time covering for her. She's not a kid anymore. I haven't heard from my child, and no one's able to get through to them over there. Go on then. Go and save Imani and stop wasting your breath. There are rules. Need I remind you? We're all stuck here. You're such a good boy. You'll never change. Dijon! What? Oh, come on, Hilda, she needs to grow up. Leave us. I don't need your help. Ma'am, please. Stop calling me that. I was worried about you. You still haven't moved on, have you? You're always getting in my way. Lower your voice. People are staring. Focus allows you to temporarily increase a skill by 1 or 2 levels. The more you increase your focus, the more the willpower costs increases. To be focused, a skill must have a minimum score point of 1. Disciplines or knowledges cannot be focused. Alltså vi scrollar upp den. If the skill or discipline levels are the same, the outcome of the conflict is uncertain. The chance of victory can be influenced by a number of bonuses or penalties, as well as pending experience points. Intressant. Okej. Ska vi vara snåla med våra poäng och ha 30% successchans, eller ska vi betala mer poäng och ha en större chans att lyckas? Ni får bestämma. Ska vi betala 1 poäng risky eller 2 poäng säkert? Ni får bestämma och ni har 1 minut på er från och med nu. Ni kan dra ner omröstningen från toppen av chatten och välja, så får vi se vad som händer. Tjena Roll, hur står det till ikväll? Många som grinner röstar att vi ska köra safe just nu i början. Vi får väl se. Står mellan 30% och 100%. Ja, nu har vi några där som vill spela lite risky, lite sleten men annars bra. Okej. Har vi några tankar och åsikter om spelet än? Har vi någon känsla? Vi får inte lov att göra intimidation just nu, verkar det som, vilket är lite tråkigt. Fixat sambons häst. Lagat hästsläpet som hade en broms och la emot. Okej, nice, snyggt. Säkert, då kör vi säkert. Motståndaren fokuserade också, så nu gick det ner igen. Ser ni det? Okej. Och då lottar den. Failure. Your opponents can also focus their own skills. Tack för att ni berättade det i efterhandsspelet. Unlike you, focus only allows them to increase their skill level by 1. The risk of opponent focus is represented by a percentage. The more aggressive you are, skill focus, use of disciplines, the more the risk of opponent focus increases. Do you know what this code red is all about? You're in the Primogen. You must know something. I'm in the same boat as the rest of you.
Apparently, it was from one of Moore's retainers. That's all I know. Who's that? Jason Moore. Don't you remember him? He's the human who manages our interests when the sun comes up. He handles our assets, errands with the banks. What does he have to do with this? I don't know. It now seems that Miss Hazel Iverson, the mighty Prince of Boston, is no longer on speaking terms with the Primogen. As if now were the ideal time. She asked to see me. Do you know why? My best guess is that she'd like to talk to you about Journey, of course. I always warned you that girl was trouble. Yeah, sure. I've gotta go. Hazel must be upstairs. I'd better hurry. Okej. Så liksom stort spel runt dialogerna. Det känns som att det kommer vara en viktig del av spelet. What a shitty night. Hazel must be pissed. What the hell could she want with me? Vad säger ni mina vänner? Är det en mardröm, tror jag? Eller hallucination? Det var något sjukhus i alla fall. Nice ambiens. Tänk om hela ambiensen på spelet kunde varit så här. Lite creepy men nice. Is everything okay? Instabil sierska. Nothing, Pumpkin. What were you saying? You saw pictures again? You're not going back to the Institute, are you? No, don't fret. I'm gonna stay here with you now. I don't like it when Richard takes you away. He's my psychiatrist. He's helping me so I can be with you. Mom has a little trouble sometimes, remember? I see things that haven't happened yet. And I forget others. Yes, I know. And you have to slumber so you can rest all alone sometimes. But 3 years was too long. Lite overdoing it med hennes läsband, eller vad säger ni? Men. But now we'll be together forever. We'll be inseparable. Like 2 peas in a pod. Yes, exactly. Mom, what's going on? Why does everybody look so upset? I think something serious is happening. Det känns som en 25, precis, det låter som en 25 och läspar. I looked for him so he could explain, but he can't be found. So what do we do now? I was told to wait here because Hazel wants to see us. There are grown-ups coming, and your mother needs to talk to them. Oh, then I'll go hide because grown-ups talk to me too much. If you want, sweetie. But don't wander off. Go on. Show me what you do to make sure no one spots you. Okay, here I go. Leisha. It's been a while. Hey, MM. When did you get out? Just tonight. Hazel wanted to see me. That means she's extremely worried about the situation. That or she's a major drama queen. Förutom lilla tjejens röst tycker jag dock att voiceover har varit helt okej, eller vad säger ni? You shouldn't make light of the situation, believe me. There aren't many of us who have experienced a code red,
and survived. Thanks for the heads up, Professor Bazori. First Siaka, now you. Why won't anybody give me a break tonight? Maybe you asked for it. Or maybe if you behaved in a manner more appropriate to the circumstances and our setting, then you'd better understand why everyone is so nervous. Siaka jumped down my throat. Was I supposed to let him take his... MM är min favoritkaraktär hittills. Vem av dem tycker ni är bäst om? We must all remain calm and accept any help we can get, even from the most unusual sources. That's surprising to hear, coming from a blue blood. At least your certainties come from a more solid source than a prophecy from a child of Malkov. You don't know what you're talking about. All I'm saying is that whatever the problem is, your hallucinations aren't gonna help us solve... Hon är en Malkov, okej, nice. We're all in danger. Crazy att de måste styra alla deras alternativ i dialogen. Everywhere. All around us. Jag kan verkligen styra det då på något sätt, om de ska bli ovänner eller vänner. It was as if we were all going to disappear into chaos. But you're probably right. It's just Hazel and her flair for the dramatic. Only time will tell. Och långt intro, vi har spelat nu 40 minuter nästan. Och fortfarande inte riktigt börjat spela förutom dialogmekaniken. MM Louise, rebellious star. The diva who lights up Boston's nights. But bringing light into a world of darkness can be perilous. MM knows this, but she doesn't care. Choose a profile. Investigator, jack of all trades, veteran, eller free. Okay. Profile that focuses on knowledge and skills that allow you to go undercover, extort or steal information. Profile that focuses on improving attributes and a large selection of skills. It allows for a maximum number of interactions but with less mastery. Veteran. Profile that focuses on dialogue skill and the physical attribute. It allows you to use the character's aura in conversations. Eller free. Profile with no pre-attributed points. Jag tror att vi kommer nu ska jag ändå ta en förstahandstitt på det här spelet, så jag tror att vi kommer välja en gren här för att annars kommer det bli för mycket åsikter hela tiden. Så vi kommer välja en gren som vi följer. Och jag kommer låta er bestämma. Och vi gör en omröstning här på 1 minut. Eller jag kanske gör den 2 minuter för att detta är ändå viktigt. Jack of all trades eller veteran. Och jag startar omröstningen nu, och medan den går så kan jag påminna er om vad de här gör då. Så nu kan ni rösta vad ni vill att vi ska spela som. Om ni drar ner omröstningen från toppen av chatten. Investigator, då har vi undercover, vi kan stjäla information eller utpressning och så. Jack of all trades, då har vi liksom fokus på lite av varje. Så vi får maximum med olika alternativ, men vi blir inte bra på något riktigt. Veteran fokuserar på dialogfärdigheter och physical attributes. Så vi kommer ha en aura som vi kommer kunna påverka konversationer med. Vad är ni mest sugna på? Vad tycker ni låter coolast? Veteran har fått 2. Veteran har fått 3, Investigator 4, och nu är det 4 lika. Intressant. Ni får gärna meddela också, eller ni får gärna liksom dela i chatten varför ni röstar på en eller varför ni röstar på en annan. Vad tycker ni är bättre och varför? Nu har Investigator gått om. Spännande. Alla som vill få vara med och rösta. Man bara drar ner omröstningen från toppen av chatten och så klickar man. Glöm inte att trycka vote efter ni har fyllt i vad ni vill ha. Investigator stiger upp med veteran, knappade i kapp nu med 1 röst. Det är spännande. Det lutar mot Investigator nu, men vi vet inte. Jag säger att det är många av er som tittar ikväll, så ta chansen nu och bestäm vad som ska hända ikväll. Behöver inspiration till mitt Delta Green Investigators. Roll säger veteran. Mojo säger okej. Leder med 3 röster nu Investigator. Jag vet själv inte. Alltså om jag hade spelat själv hade jag kört free och bara liksom byggt karaktären som jag ville.
Men för streamens skull så är det skönt att ha en gren att följa, tror jag. Investigator går upp ännu högre ledning. Så det känns som att det kommer nog bli den här, va? 3, 2, 1. Investigator vinner. Bättre lycka nästa gång till alla andra. At the start of a scene, previously earned experience points can be spent to improve the character's abilities. These abilities are divided into two areas, the character sheet and the discipline sheet. Attributes. Each attribute affects a specific list of skills and disciplines. Attributes increase the chance of victory in case of a tie. Improving them also decreases the willpower cost of focus. Okay. The use of knowledge skills do not have a willpower cost. They cannot be improved by using focus. Okay. Så vi har inga poäng att sätta ut just nu. Men teknologi har vi lite ett poäng på här. Deduction. Ability to make accurate inferences from one or more clues. Okej. Vi kan lista ut saker. Har vi 2 i. Retorik 1. Intimidation 0. Persuasion 1. Psychology 1. Och då har vi våra skills. Sen har vi våra attributes där vi är bäst på social just nu, som ger oss en liten bonus. Så alla dialoger så. Mental och physical inte lika bra. Över till disciplines. The disciplines sheet contains the discipline the character possesses. Experience points invested in discipline increases the level and can provide additional powers. Discipline powers can be passive and may be used in dialogue or in exploration. Investigator på grund av nyligen upptäckt intresse för IT-säkerhet och underrättelsetjänst. Spännande där i mitten. Kul att ni delar med hur ni tänker, tycker jag. Så vi har de här olika. Vi har blink. Activates celerity vision, has no hunger cost. Reveals anchor points in the environment that the mem can reach using blink. Blink allows you to move instantly from one anchor point to another. Generates 3 hunger. Gives access to presence as a dialogue choice. Sen har vi heightened senses. Activates Auspex vision. Har ingen kostnad. Reveals interactions related to the 5 senses. Hunger cost depends on your Auspex rating and the difficulty of the interaction. Psychometry. Auspex vision reveals interactions related to the memories of an item. Spännande. Okej. Jag fattar Toltimodio. Spännande. Kanske värt att läsa upp matten för det, eller? Come in, MM. Intressant att de har valt att behålla titeln Prince och inte använder Princess. Prince är ju en position som leder Camarilla, de här liksom stora organisationen. Och även om hon är kvinna så kallar hon sig för Prince istället för Princess. Eller så vill de liksom leka med genus och vara moderna, vara i tiden. At home, getting ready for the party. How fortunate you weren't running early. Why? What's happened? You know what the code red means. There was a breach. This is intolerable. These agreements were supposed to celebrate the power of my court. Instead, I've been made to look a fool in the eyes of my allies. We'll have to increase our diplomatic efforts with the warlocks. Send new emissaries to Osborne. What's that got to do with me? Don't you worry about that for now. We have more urgent matters to attend to. We bring Journey to me. Löste sig ekot. Jag tror det var OBS som dörpade sig med mikrofonen. Låt mig veta om det har blivit bättre. What do you want with her? I have a few questions I need to ask her. If mistakes were made, Det är bättre. I need to know what happened. I'm sure that your friend will have a lot to tell me. All right. Yes, my prince. I'll be right back. I didn't bring you here just for that.
I have something to offer you. I'm listening. It's about the Primogen Council. You know everyone who's in it. Beryl, Richard, Hilda. Their support was much appreciated after the disappearance of the previous prince. Quentin King. But now, they've become an obstacle. It's been going on for months. They systematically oppose everything that I do. It must stop now. Här kan vi inte säga någonting för att vi har inte education, så vi kan inte ens boosta den, så vi får bara hålla oss tysta. The Camarilla has faced many challenges in the past. Trodde det var en dålig rösteffekt på prinsen först. Kul, Gåsnus, och välkommen hit ikväll, min vän. I won't let Boston suffer the same fate, but for that, I need loyal allies. Also, how would you like a spot in the Primogen? What? You've always taken care of your community, MM, without ever asking for anything in return. It might be time you took a leading role in the community's affairs. Hilda won't let you do it. She'll never see me as her equal. Being seated next to her child? She'll feel humiliated. I'm her prince. She will obey me. She's not gonna like it. I don't care. What I'm offering is much bigger than all that. Frågan är om du kommer att försöka bjuda in då alla de här 3 karaktärerna vi ska spela till hennes råd. I don't know. I need to think about it. Time is of the essence. You're a businesswoman, MM. I know you'll be up to it, but we'll talk about it again soon. In the meantime... I know. Jay, I'm going to go see Sylvia first. I need to clear my head. Do it. You won't be able to hunt tonight. It's better to be prepared. Bring me Journey. I will. I have the utmost confidence in you, MM. Do not fail me. You can count on me. Långt intro. Jag tycker att de lite för långsamt presenterar spelet och karaktärerna. Jag tycker att början var nice. Men nu vill man ju egentligen börja spela och inte bara sitta och liksom hänga med i presentationsdialoger. Eller vad säger ni? Man är ju ivrig att liksom få prova. Vad är spelet egentligen? I'm happy to see you in one piece. Hey, Sil. I'd like some refreshment, please. Of course, I'll get you a glass. I was thinking more like a vessel. Oh, serve yourself. But try not to damage them, okay? They're all I've got left. Tänk om det här är spelet då. Vi får väl se, Blue Nephilim. Vi får väl se. Just nu får vi ju inte göra så mycket egna val. Just nu blir jag ju tvingad att bara ta det som spelet säger till oss. Så det känns väldigt låst än så länge. Rob Skinnizer, hallå. Välkommen hit ikväll. Det är spelet. A safe zone is a place where no one can see you feed. You can find them by exploring the surroundings. Only one prey may be sent to a safe zone at a time. No news from anyone. Do you think they're... Now's not the time to be thinking about that. We're not the only The vessels ones are over there. out. Look Take around. whichever one you want. Okej. Exactly. We've got to keep our wits about us. Got it? Det är dags att suga lite blod. De är lite halvnakna. Vi kör tösen. Är ni redo? Do you want us to... do you need me? Ja. Det står F. Men jag får inte göra någonting. Hi. Om jag förstod det så skulle vi suga blod. Did you need something? Eller? Go ahead. The vessels are over there. Take whichever one you want. Follow me. Yes, ma'am. Man måste säga till dem att följa efter en och gå in i en sån där Do you need me? sugkammare. Alltså blodsugarkammare. Det är nu det förvandlas till ett sånt där lågbudget Steam-snuskspel. Eller hur, Total Emoji, när man går in i kammaren? Vi får väl se. Du får ju prata lite med dem först. Det är artigast. Jag försöker prata med dem, men det händer liksom ingenting. Det står ju efter. Är det någonting som jag liksom missar? Är det någon knapp
Är det någonting i... här? Ett eller två sänds det en scene. Det känns inte som att det är det jag ska göra just nu. Jag trycker på musknappen. Jag får F-sta dem. Det är att det händer ingenting. Jag tror inte att det är jag som har dålig koll på spelet. I'm a little out of it. Let me know if I can help. Yes? Miss Lewis. Är spelet buggat? I never liked the stuff before. Why would I want it in the blood I drink now? Du måste ta dem när de är i en safe zone. Vit man 88. Tack så mycket för hjälpen. Vi ska alltså gå över, men kan vi inte få dem att följa med oss? Här är ju en safe zone. Prey will naturally be revealed as you approach them. To feed, you will need to find a safe zone you can lure your prey to. Go after isolated prey. If it is surrounded by potential witnesses, sending your prey to the safe zone will increase suspicion. Okej. Så jag var tvungen att hitta en safe zone först. We can't wait around like this forever. Do you need me? Yes. Do you want us to... Då får jag med henne bort dit då. Come on. Aha, nu gick det. Yes. Dags att dricka lite blod. Your social skill level is too low to talk. Eller hur, Totally Mojo? Är det nu det där spelet börjar som ni pratade om? The hunt, the kiss. Vampires use their powers to charm or subdue their prey and satisfy their hunger. Eller hur, snögubben, ett rejält bett. When feeding on prey, you can control the amount of blood you take. Press and hold the button to increase the amount of hunger eliminated. If you do not press the button or if you don't release it before the bar is full, the prey will die. Oops. Drained out of its blood. Killing prey will increase suspicion. Mortals will be on their guard while vampires will question your respect for the Masquerade. Tror det är lugnt. Tror det är lugnt. Så där dricker ju Stockholmsbrudarna Starbucks café. Det är så det funkar, Totally Murder. Det är de har studerat för att få koll på det här spelet. Ja, ups. Där. Resonance. Some prey, their blood emotionally charged, have a resonance that your character will earn after feeding. At the end of a scene, a resonance provides an experience bonus to the corresponding discipline. If more than one resonance is acquired during a given scene, only the last one acquired is saved. Okay. If your prey survives, you may feed on it the second time. However, this will cause it to die and increase suspicion. Vi låter den där ligga, va? Right. Så. Where are you hiding? Då har vi druckit lite blod och det var ju gott. Can I help you? What a shitty night. Do you think the code red will last much longer? I hope not. The faster I get out of here, the better. What? And Mem Lewis, the Black Rattler's Rose, is afraid of a handful of politicians? God, no. Fine. Let me know if I can do anything for you. Vampire the Masquerade Bloodlines du spelar. På Psycho det är det inte. Det är varken Bloodlines 1 eller uppföljaren, utan det som jag spelar är The Masquerade Swansong.
Så detta är inte en uppföljare eller en del av den serien, men det är ändå ett spel som är byggt i Vampire the Masquerade-världen. Hänger du med? My tummy's got the rumbles rumblings that only hands can satisfy, eller hur, Gorsnus? I'm supposed to find Jay. Do you know if she's done talking to April? Huh, good question. I saw her earlier, but she wasn't with Miss Bosley. She went into that alcove on your right, but that was a while ago. Thanks. You might want to avoid hanging around. Undrar varför alla tycker så illa om den här Jay. Vad det är som hon har gjort, eller vad det är som är... She didn't do anything, all right? Fine. Sorry. Vad det är för rykten. Did you need anything else? Tack för bitsen på Psycho, det är grym. Nej, jag tycker att alltså dialogerna och animationerna är ju inte fantastiska hittills. Voiceover är rätt nice på vissa av karaktärerna. Men som sagt, det grafiska är ju inte topp. Miss Iverson has the top floor all to herself. Yes, that's where she's got her office for hearings. Och det är fler som har kommenterat på detta redan tidigare. Miss Bosley is the only one who has access to them. I heard the prince put together a surveillance unit. Yeah, the cave. Mr. Lido and his team spend their nights there. It's just... Jag fattar vad du menar, Totally Emoji, med DU6 2000 vibes. It's only for sewer rats. Thanks for the vessel. My pleasure. Come back anytime you want. Okej. Miss Lewis. Där får vi inte gå ut. Hey, Abby. Hey, Mem. It's been a while. Can I help you? Fråga om hon har sett Jay. I've got to talk to Jay. You haven't seen her, have you? No, you should ask April. It's a good idea. Gårsnus, bra kommentar. Det är lite märkligt. Do you still work for April? Well, aren't you rude? My loyalty is with the court. Seems like Bosley's leading you around by the nose, though. She's got some extra responsibilities, sure, but that's it. I have my own agenda. Mm-hmm. I'm not surprised. Det känns ju inte riktigt som att det liksom kommer fylla tomrummet efter Bloodlines. Det kommer inte fylla funktionen som man hade velat ha från Bloodlines 2 liksom. Utan det blir något annat. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om spelet än. Där ligger hon och chillar. Kan vi inte bara få gå ut nu? Can I help you? Ja, akta dig. Weird. Yes? I know that perfume. Jay. Auspex. Heightened senses. Auspex enhances your 5 senses. This condition reveals new interactions, detecting scents, listening to conversations from a distance, revealing parts of objects. Okej. Så nu kan vi använda vår Auspex för att undersöka här. Då kan vi spåra den här. You want to... Sen att den går på 2 olika håll. Underwood and Fang. Bazor's ears must be burning. Den att den går på 2 håll. Technology, swipe. Vi provar. Vi kan swipa med vårt kort. Ha. Jay, what were you doing in the archives? Enter code. Eller hack. Så vi behöver hitta en kod. Jag förstår inte spelet helt än. Open. File
file about a party from a few years ago. Solstice Party 12/22/1998 archives. At the request of our Prince Quentin King, the winter solstice will be celebrated at his home on the 21st of December for the entire night. At his behest, the celebration will be inspired by the masquerades in the European pagan calendar. Invitation message approved by your prince. Your esteemed Prince of Boston, Quentin King, does you the distinct honor of inviting you to the winter solstice celebration at his home. Inspired by pagan masquerades, please come accompanied and above all masked. You will be able to pledge your respects and allegiance to your revered prince throughout the longest night of the year. You are expected at 7:30 p.m. on the 12th, 21st, 1998. Please note, refusal is not an option. The safety of N+1 is not guaranteed. Page 3 was torn out. There are traces of blue ink on page 2. Okay. Page 3 was torn out. There are traces of blue ink on page 2. Can we... A file about a party. Nope. Page 3 was torn out. How do we exit this? Traces of blue ink on page 2. There we go. Okay. I guess we didn't get a password for this place. We can guess. Was it 1998? Vänta, pratar jag precis... Mina vänner, jag bytte precis språk utan att själv veta om det. Ni får säga till mig. Vad märkligt. Jag läste... Haha. Streaming gärna. Jag läste precis brevet på engelska och sen började jag prata engelska mer istället. Jag är otroligt ledsen. Tillbaka till svenska. Vi ska följa det här blåa spåret istället. Om ni har ett förslag vad vi kan leta efter en kod så säg till. Hon har ju varit här inne och letat efter någonting i detta rummet, ser det ut som. Ska vi tjuvlyssna? This can't be happening. I swear, she was standing there, playing me for a sucker, pretending she just happened to be in the archives. And what did you say to her? I played dumb. I said, "As you like, Miss Abigail Naomi." And I left. What did she take? A page from a file about an old party that she tore out. But why would she need that? Why now? I wonder. Miss Lewis. Intressant. Message from Hilda McAndrews. Abby, can you confirm that it's safe to come to Iverson's? I'm waiting for you to reply. Message from Keltum Hamdam. Where are you? I've been looking for you everywhere. Message from an unknown user. From an unknown number, code red. Vet inte om vi kan ha det till så mycket. Read note. This page was torn out. I need your help. It's a match to the file from the archives. Meet me as soon as I possibly can in alcove. But why? Är det någon som behöver hjälp? Oh, I'm fire. If someone spots me. Är det någon som kommunicerar genom arkivet? We've got to talk. Genom att gömma papper där. History of Jefferson Library. The library was closed in 1935, following the construction of the various university campuses. It was acquired by Miss Hazel Iverson in 1946. In 1960, Miss Iverson ceded it to members of the Gemini League, a resistance group fighting against English oppression. From the cities of Hartford and New Haven, since then, the Hartford Chantry has moved in, discreetly at first during the reign of Quentin King, and then openly since our prince, Miss Iverson, took the throne in the Sun. The transfer of ownership was made official in 2014. This gift is a strong signal sent to the warlocks by our prince.
This place fulfills the rules imposed by its new owners, and it's an extension of the Hearthforge Chantry's domain. Our prince does not have jurisdiction there. In the interest of cordial diplomatic relations, any can enter the premises uninvited will be subject to the laws of the Hearthforge Chantry. Okej, de bestämmer där. The prince has informed the court of the risks involved in going to the Jefferson library without approval. Even the relations with the Hearthforge Chantry are excellent. Intressant. Okej. Dött batteri. I've gotta hurry. I'm not supposed to be here. Vad är detta? That must be the card they used to open the archives. Vi har ju redan tagit oss in i arkivet, men vi kan väl sno det ändå. Okej. Det verkar som att någon letar efter någonting i bibliotek och arkiv. Att det är någon som är på jakt efter någonting som de vill hålla hemligt. Eller vad tror ni? Vad känner ni? Vad tror ni att det här handlar om? De verkar fortfarande inte ha märkt mig, så det är väl... I hope you didn't forget anything, Jay. Checklist, venue reservation. Okej. Hon skulle ju planera... Jay skulle ju planera det här mötet. Club business cards. Detta är namn på gäster. Kanske kan vara bra att ha sen. Jay always got along well with her sire. Lucky bitch. Salt. From Jara to me. Maintaining order. I also retainers arrive before sunset for more discretion. Still waiting for that paper confirmation. Okay. Abigail's side of the story. I needed to track down the file on the 1998 Solstice Party. Page 3 should be of interest to you. Ha! Så det är ju någonting som är på G här. Frågan är vad? Någon har ju lämnat ett hemligt meddelande där. Eller hur? Men varför? Ska vi avbryta dem? Jag tror inte vi kan göra någonting med arkivet just nu. Hey, Fang. Good evening, Miss Lewis. Call me a ma'am, please. Did you come with Caleb? Yes, but he's so very busy. Hemliga meddelanden är spännande, eller hur? Did you? I'm sorry. I don't know everyone's names yet. Det är lite förvirrande start. Alltså jag tror det har ändå element som jag tycker om. Det här men lite förvirrande. Read notes. Please don't forget that if you have any issues with the archives you need to contact Lazarus, not me. Vad var det på andra sidan? Var det inte ett arkiv också? Eller är jag förvirrad nu? Oh, you again. Oops. What do you want? Hej då. April. Nu verkar spelet ha öppnat sig. Ska vi gå in och kolla vad de bråkar om? Se om vi kan avbryta den här konversationen. It's locked. De har låst in sig till och med. Kinky. Jag antar att vi inte hittar något mer spännande i arkivet. Det där lösenordet det har vi ju inte. Och vi har redan kollat. Vi kan stänga efter oss. Vi kan sopa upp våra ledtrådar. Den blåa doften slutar där. Och det verkar inte som att vi kan spåra om den. Det gula går in där. Men sen leder det ju hit. Took the elevator to get here.
Hallå? Kan vi inte använda hissen? Nope. Vi är för låg level i teknologi för att använda hissen, verkar det som. Eller jag vet faktiskt inte varför vi inte får använda den. Går lite i cirklar nu, känns det som. Vi snackar med den här snubben. I'm sorry about before. I'm just a little edgy tonight. I know. This isn't the first time we've gotten in a fight over nothing. Your child, Imani. She was there. Still no news? No. Radio silence. And Hazel refuses to talk to me. I spent months kowtowing to those Hartford assholes for this agreement. If she has the info, now's not the time to hold it back. These Hartford guys. How well do you know them? Well enough. I won't let things end like that. I'm looking for Journey. Have you seen her? No, I'm sorry. I assume you've already tried her office? You told me you knew the Hartford Warlocks well. Yeah, some of them. I was in touch with their representative, Deneb. He was supposed to replace me on the council. You're leaving us? Not really. It's part of the agreement with the Chantry. Deneb and I were supposed to switch places. Why was Hazel doing business with them? She had plans for the blood market in the region. We were meant to be in charge of supplying high-quality blood. Och han ska bytas ut mot en annan medlem i ett annat råd. För någon form av maktbalans kanske. Has anyone ever tried it before? Never. That's why I'm worried. I don't give a shit about Hartford, but this project is really important. I understand. Well, I'll leave you to it. I've got to find Jay. If I see Journey, I'll tell her you're looking for her. Ska vi kolla lite noggrannare nu? Inventory. Consumables are single-use items that provide bonuses. Most of the time, consumables are used to replenish willpower or eliminate hunger. Gear. Each type of gear has advantages and disadvantages when it's equipped. Det har vi inget just nu. Documents. Vi kan inte läsa på det. Och vi kan inte se, här är liksom ingen... Här är liksom ingen knapp där man kan se sina objektivs eller få en hint vad ska vi göra just nu? Nej. Vi får prova oss fram helt enkelt. De sa ju att de sa att vår kompis tog hissen. Men vi kan inte åka upp med hissen. Ska vi dricka lite blod för att liksom förnya våra färdigheter? Det kanske är en bra idé. Vem är detta? Ny karaktär. We haven't seen you here in ages. Did you want something, perhaps? You haven't seen Journey, have you? She's not here. It would be a shame if you've showed up too late. Det verkar som han vet någonting. Noll procents chans att lyckas. Det låter dumt. Vi släpper det bara. Nu kommer tjejerna få restaurang med sushi-rester, så nu försvinner jag. Njut av sushin, min vän, och vi ses snart igen. Det har varit gott med sushi. Trail ends there. Where could she have gone after that? Vi plockar lite nytt blod. Kolla hur det hjälper oss. Going.
Okej. Vi släppte i tid. Annars råkar jag döda honom. Jag tror det är lugnt. Okej. Suspicion. Men varför har vi dödade jag honom? Jag tror inte jag dödade honom. The body will be found eventually. I told you to be careful. Sorry, I got carried away. Oops. As long Han as it dog. stays between us. But watch out. This kind of slip-up could cost us big out there. I know. Han dog visst. Ups, jag bröt precis mot vampyrernas kod. Någon ska ju göra det. Kolla, när vi gick här inne så var det ett spår som ledde till hissen. Can I help you? Men vi får inte åka upp. Vi får bara leta vidare i byggnaden, antar jag. Har någon förslag eller idéer så är det bara att säga till. Så lyssnar jag gärna. Här är en som vi inte har pratat med. Och spåret leder ju faktiskt också in här. April, have you seen Jay anywhere? You can't let her out of your sight for 2 seconds. The prince sent me to get her. I can't discuss that with you. Nu har vi psychology, men vi har 0% chans att lyckas. Vi får ju strunta i det. Och så får vi bara plocka något annat alternativ. I think in a million years this is what happened, but what if Jay messed up somehow? What would happen to her? Depends on the mistake. And how bad the consequences were. At best, the prince will be mad. At worst, destruction? Yeah. There's a good chance of that. You can tell me. My lips are sealed. The only way I can make sure you don't talk is to keep my own lips sealed. Det är inte lönt att försöka detta just nu. Fine. I won't insist. If you see her, tell her I'm looking for her. Yeah, sure. Och jag antar att vi inte kan levela upp någonting redan. What attitude? It's a good thing I was careful earlier. Bosley's looking for answers. Vi får inte åka hiss. If Zeus had chosen flower to reign over all others, the rose would be queen. Private audience, meeting. Här står vi hittar liksom inga koder eller något jättespännande sådär verkar det som. Hon bryr sig inte att vi bara går in och läser hennes data. Once I wanted to say just how much progress Journey has made in organizing the opening night of the Red Saloon. I stopped by for a surprise visit last night to check the quality of the services and it did not disappoint. Please don't embarrass us in front of Hartford. Dear all, although the most important guests will likely arrive late, be ready by 9 p.m. because you never know. Please check the following things every 15 minutes. State of vessels. No excessive drunkenness. Okej. Här är liksom regler till hur de ska sköta sig. Har vi gått upp för trapporna här? Oh, great. My shadow. So what exactly did Hazel want with you? Prova här.
Hur får vi upp våra focus points? Vi får vara ärliga. She asked me to go and fetch Journey. Ah. So, you think this is gonna get ugly too? How is Hazel? She asked a lot of questions. She was a little paranoid. She's losing her grip. Be careful. Why are you telling me this? This is the first time you've ever been involved in a court intrigue. Up until this instant, I've handled things for you. And that was fine by me. If the prince is under pressure, choose your words carefully. I hate the court. I've gotta go. I've got stuff to do. Be careful. Lost Guinea Pig. Tack så mycket för din follow. Välkommen hit ikväll. Hur står det till med dig? Här är ju gamla böcker. Det är säkert bara lore, tänker jag. A book about alchemy? That's a weird thing to keep. I'm tired of waiting. Use your knowledge. Vi har ingen education tydligen. Lost Guinea Pig. Kommer du från FZ.community eller har du hittat hit på grund av spelet ikväll? Så om jag öppnar denna dörren så är det no return. Då gör jag en action som kan göra någon väldigt upprörd. Use key, pick lock, det kan vi inte. Finns på FZ, underbart. Välkommen hit ikväll. The door is locked. Har du följt detta spelet? Är du ett vampyrfan överlag? Jag funderar på om vi ska riskera detta. Vad säger ni? Ni får bestämma. Vi kör en omröstning. Det kan få konsekvenser och det är no return. Där. Vi kör en minuts omröstning som startar nu. Antingen öppnar jag dörren och går in eller så letar vi vidare. Det är bara att dra ner omröstningen från toppen av chatten. Om ni inte kan se den så refresha spelet bara. Axmoon säger gör det! Det är Yaras rum. Jag tror att vi har läst om en Yara tidigare så det kan ju vara spännande. Det verkar som att det är många som vill att vi ska göra det. 7-1 så är det just nu. 8-1. Jag tror det blir svårt för den att gå om så jag kommer bara våga ta det här beslutet nu och gå in så hoppas jag att rösten blir så sen också. Och det blev så. Öppna dörren vann med 90%. 9/10. Vi hittar henne. So this is where you've been hiding. Jesus, it's you. You scared the shit out of me. How did you find me? You're really bad at covering your tracks. Are you alone? What the hell is going on? Shit, Mem. It's a fucking nightmare. The code red is definitely because of the party. April told me Hazel was gunning for me. She thinks I'm responsible for this shit show. So, you're hiding in Rory's room? I'm looking for evidence. I saw that Jara had the file on the party. It's got all the contracts and stuff in it that will prove I did my job right. But I can't find them. It was my only shot to defend myself against her. Hey, slow down. It's gonna be all right. They don't have anything on you, do they? No, of course not. I did Det ska ju vara lite mysterier så nu, men jag önskar att de hade presenterat större del av situationen så man kunde förstå allvaret i det. Vad säger ni? Richard to organize the vessels. I arranged for limos to be sent for the Hartford Chantry. I went through the same secure limo agency as usual. They're ours, so there's no risk. What the hell could have gone wrong? I don't know, but there's no time to think about it.
Hazel wants to see you. And she asked you? Detta känns som ett jätteviktigt val, så ni kommer få vara med och bestämma detta. Gå till prinsen eller fly. Då ska jag berätta så här att om prinsen inte tror på henne så kan det vara att hon döms till final death. Det vill säga total extinction. Så, men det är ni som bestämmer. Det kan ju vara så att prinsen inte vill henne illa. Men man vet aldrig. Det är rätt så lika i chatten. Dra ner omröstningen från toppen av chatten, mina vänner. Ni får vara med och bestämma detta. Nu står det lika mellan gå till prinsen och fly. Spännande. Gå till prinsen går om. Ska det här vända igen eller kommer det fyllas på här? Det blir lika igen. Fly går om med 1 poäng. Vad ska ni välja, chatten? Vad ska FZ:s community välja? Fly leder fortfarande. Nu är det snart för sent att rösta. Fly blir det. 1 röstskillnad. Jag väljer vi det. Kul när det är jämnt till röstningarna, eller hur? Listen, honestly, you'd better get out of here. What? What are you talking about? In a confrontation, you must fight to convince the other person. The result of a confrontation has an impact on how the story will play out. If a confrontation has a certain number of stages, the number of stages depends on the goal of the confrontation. Each stage ends with either a win or a miss. There is a maximum number of misses allowed for each confrontation. If you exceed this number, you lose the confrontation. Så nu måste vi försöka övertala henne. Det är många olika mekaniker i dialogerna som presenterar en efterhand. Denna misslyckas jag definitivt med. Så vi kanske kör den överst, eller vad säger ni? Eller ska vi misslyckas med mening för att få focus points? Vi kör denna. Hazel feels threatened. And rightfully so. If her court senses she's weak, they'll press the advantage. Do you know how that will end? It's just another day at the races, ma'am. Hazel doesn't shout it from the rooftop. Inte bra. I can assure you, she's knee-deep in it every day. Still, she calls the shots. She can take the pressure. Jay, you should listen to me. I know the court better than you do. Let's say Hazel doesn't want to hurt you. Others could change her mind. Who would? Honestly, who would stand to gain something from my death? Detta känner jag att jag inte är tillräckligt insatt för att, trots allt vi har läst. Vad säger ni? Har vi några åsikter här? Jag hade gissat att April eller Hilda, för de känns lite sus. Dejan tror jag inte har något med att göra. Beryl har jag dålig koll på. Har vi åsikter eller ska jag bara köra? Ska vi köra Hilda? Ska vi köra April? Jag röstar nu April egentligen om vi inte har någon annan åsikt i chatten. Hilda tror vi bara stör oss på. Det är vår rödhåriga guide. Då kör vi April. I don't trust April. What makes you think she'd want to hurt me? She's my boss. Precisely. Because she's your boss. You're the reason the prince is now unhappy with her. Do you think she's gonna back you up when she's alone with Hazel? No, you're right. En vunnen. Jag tänkte rätt där. To win a confrontation, you must make it to the final stage and win. In case of a miss during the final stage, the stage is repeated until the confrontation is won or lost. Bitch. If I run, people will think I'm guilty and that I want to leave the Camarilla. But you can't leave the Camarilla. Yes, we can. I know people who can help you. Anarchs. Jag gillar Anarchs, de är coola. I alla fall i liksom original-loren. Long time now.
Do you realize what it would De är frihetsrebeller bland vampyrerna. I just know what's gonna happen to you if you stay here. But if I leave, they'll call for a blood hunt. Psychology har vi ju en liten chans. En liten chans. Ska vi prova detta? Eller ska vi bara ta ett neutralt alternativ? Jag låter er bestämma igen. Vi tar de här tre som man kan välja mellan, som ni får välja. The Anarchs will help. Eller It's better than death på kort. Alltså destruction är ju death då. She needs to trust me. Trust. Okej. Ni får välja. Trust är psykologisvaret och de andra tycker att jag har förklarat. Så det är upp till er. Psychology har vi 32% chans att lyckas bara, men kanske värt det. Jag vet inte. Spridda skurar, men she needs to trust leder. Lost Guinea Pig är taggad. Kör! Om du vill ha mer rösta Lost Guinea Pig, om du redan gjort det, så drar du ner omröstningen från toppen av chatten. Så kan du välja vilket alternativ du vill att vi ska välja. Intressant. 2-2 på de två alternativen och 4 på She Needs to Trust. Det kan vända. Det kan bli så att vi stannar här. Det är ni som tar besluten ikväll, mina vänner. The Anarchs Will Help har gått upp en till röst. Nu kan det bli lika så småningom. Vi får se hur det här slutar. Upp en till på Trust. Det ser ut som att det blir på Psychology. Ni har talat i chatten. De ökade sitt fokus. Failure. Damn it, Jay. You know you can trust me. If you're ever gonna listen to me, just once in your whole fucking unlife. Now's the Unlife. They'll destroy you if you stay. You have Lite to. Eurovision-vibbar på detta. Tjena snusmyrken, hur är läget? What? Not like this. Tvåa kom Anarchs. You have to believe me about the Anarchs. I know their leader, Saul. I've seen her help people in situations like yours. It's your only chance. Många kvinnliga ledare. Kul. Be destroyed? Listen to me. Saul can help you. You can do this. How do I go about this? Where do I go? I'll go back to see the prince. That'll buy you some time. Don't waste a second. Don't go back to your office. Okay. You have to disappear right now. But what about you? What are you going to say? You're risking everything for me. Don't worry. Hazel has nothing on me. You're going to the Anarchs. I'm going to contact Saul. She'll come and get you at the club in Roxbury. Is it just me, or is this not the first time you've done this? I don't think we've got time for that. You're right. We're doing this. Kul. Spelet är lite långsamt hittills. Jag tycker det verkar som kul liksom mekaniker i dialogerna. Men det har varit lite halvsegt hittills. Så. Man spelar 3 olika karaktärer verkar som. Vi har bara fått spela som en hittills. Och det känns som att vi fortfarande är precis i början av spelet. Spelet håller på att presentera sig. Men om man gillar dialoger så jag är blandad. Grafiken är lite daterad men voiceovern är bra tycker jag. Vad säger ni i chatten? Vad är era intryck? Vi har redan en investigator så nu kommer vi köra antingen Jack of all trades eller veteran. Det är ni som bestämmer vad vår psychic visionary ska få ha. Eller seer är hon ju. Vad hennes träd ska vara. 1 minuts omröstning börjar nu. Jack of all trades betyder att man får så många olika alternativ som möjligt, men man blir inte grym på något av dem. Veteran, det fokuserar vi på dialog och på physical attributes. Och vi kan använda karaktärers aura i konversationer.
Fredrik gav inte så fint sin recension, men smaken är som baken så behöver inte vara dumt. Nej, precis. Jag förstår det att Fredrik var inte så förtjust i det. Jag är lite så här fortfarande, jag vet inte. Jag vet inte, jag är inte förälskad i spelet. Inte alls. Men jag vet inte om jag kan säga att jag tycker det är dåligt heller. Jag liksom är så här, kanske kan vara kul. Kanske inte, kanske tröttnar jag. Kanske inte, jag vet. Så jag är lite konfunderad. Det känns som att jag inte har fått grepp om spelet än. Det är nu det jag vill säga. Det ser ut som att vi får en Jack of all trades. Det kanske passar den här karaktären. Vi kör på det. Security, technology, deduction, rhetoric, persuasion, psychology. Och lite, rätt så mycket i varje. Rätt så mycket mental, en del social, en del physical. Stealth mask. Okej, coolt. Vi kör. Leisha, it's good to see. Det där japanska deckarspelet var ju betydligt roligare, trots att det också var ganska chill långsamt. Jag tycker att det japanska deckarspelet vi spelade var fantastiskt. Jag hade gärna gjort mer streams på det, och ni som inte var där, ni missade verkligen en grym stream. Jädrar vad kul det var. Coolt att få lösa mord i Japan tillsammans med er. Alltså jag tyckte det var riktigt, riktigt bra, och jag skulle kunna tänka mig att streama det igen om det blir läge. Vi får kolla nästa redaktionsmöte. Be good, sweetie. How was your reunion with Halsey? Thank you, Hazel. Your gift was wonderful. You shouldn't have troubled. You're welcome. We should never have kept you apart for this long. Good evening, Delson. Good evening, Leisha. Har de How are you feeling? Momoa? Better and better since I got my little sugar fangs back. Wonderful. I haven't seen Richard yet. Does he know I've been De released? livvakter. No, I'm the prince. It was my decision. He is your psychiatrist, but you don't need his permission for everything. He wasn't at the party, was he? I'm searching for everyone who's still missing. Don't worry about him. Thank you. Leisha, I know I can be frank with you. For 4 years, I have been working to heal the city's wounds. You've already helped me avoid traps in the past. You're not like the other children of Malkav. Quentin King knew that. The Mad King. I remember, yeah. I had you released from the institute. Alltid the Mad King. Your premonitions. Alltid någon Mad King. Till och med här. Most accurate. I wanted them to help me understand the Chantry's hand more clearly before we signed our agreement with them. But this alert changes everything. I need to understand what's just happened. Did you sense anything, possibly about what happened tonight? Ni får bestämma lögn eller sanning. Detta känns som ett viktigt val, så jag kan inte... Jag vill inte välja detta själv, utan detta får ni vara med och bestämma. Det finns en omröstning i toppen av chatten. Bestäm vad ni vill att vi ska köra på. Roll kom in på slutet. Den finns ju på YouTube, tror jag redan, den streamen. Om man vill kolla in lite mer deckarspel, om man var nyfiken på det. Så kan man hitta detta, den streamen där. Jag är nyfiken på att kolla in lite med morden. Det är kanske konstigt när man har sett hur det slutar. Fler på sanning, en på lögn. Har vi fler som vill rösta, mina vänner? Eller ska vi göra ett val? Det ser ut som att det blir ett val snart, va? 2 på lögn nu, 4 på sanning. Jag vill inte ljuga för prinsen. Så det blir det. I saw images, but they had nothing to do with this party.
It didn't make any sense. It was a long, white hallway. It's a little early for sure, but it's a good start. I'm sorry, I can't be of more help. Don't be sorry. There's something else you can do for me. Your discretion can still be of use to me. I need to be sure that none of the members of my council are going to take advantage of the situation. You don't trust them? Jag fick göra ett val snabbt. Be too careful. You and Delson are the only two people I trust entirely. The members of the council have their council lodgings here. It gives them the impression that they have power, and it means I can keep an eye on them. I'm going to give you the key. Go and see if you find anything that could make me doubt their loyalty. Anything that might make me think there's something in the works. Oh, wow. All right. Miss Drury burned the midnight oil to make sure this event was secret. I imagine there might be some evidence in the information she gathered. I need it. All right, consider it done. You've never disappointed me, Leisha. Please don't start today. Until then, I hope to have found more information. But above all, don't share what we've discussed with anyone. I don't need more gossip. Can I take Halsey with me? Of course. All right then. I'll be right back. Hon vill verkligen utnyttja de här karaktärerna för att liksom göra hennes... följa hennes vilja. I don't believe it. Hon såg henne. Hon såg hela konversationen. Hon har sett allting. Är vi i trubbel nu? De har sett och hört allting och varit osynliga i rummet. Sett allt jag har planerat. Eller? Hoppar hon av? Jag måste välja något. Jag tar give in. Jag vill se vad som händer. Hoppas det är okej med alla. Vi får se synerna. Det är en viktig del av Malva, av den här sortens vampyrer. Den klassen. Vi kunde få henne att missa det i alla fall. Kanske. Vi får väl se. Mom, I'm going to Richard's to see if he has my teddy. Okay. Come and find me when you're done. Let's see if Hazel was right. Did Jara leave anything behind? We have a security code. Oh, this thing's old. Does she still use it? Samin. Huh. A log with a list of everything that was checked for the party. Invoices. Vi snatchar den. Rentals. All from our network. It's journeys. Where are you? The time has come. PW. Password. Arrival. Kolla här. Då borde du kunna logga in på datorn nu. Vi kan inte skriva någonting här. Ska vi hacka datorn bara? Eller ska vi leta vidare här lite? Vi hackar den. Caius, I never reconsider anything without new evidence. If you have any, please send it to me. And not on a computer. You know how I feel about them. I've already told you
about my need to investigate the Quincy Market case. I know that you disagree with my theory, but an aborted attack on the prince is not to be taken lightly. Could you please reconsider your position? That's not something I'm willing to joke about. No, I can't imagine anyone being able to hack into your computer since you change your password every 3 days. Besides, I thought you preferred handwritten notes. Did you try... unless we baklänges, did you try to access my computer? Okay. I know you ordered my computer to be searched. You don't have to monitor me like this. What good am I to you if you don't trust me? Yara, if someone is trying to search a computer, believe me, the order didn't come from me. I have every confidence in you, and I urge you to have the same confidence in me. Finally, in the future, I would appreciate if you did not make such sweeping accusations without proof. Okej, så de har haft det här bråket. I rely on myself to protect that needs to be protected, and I have my own ways of keeping myself safe from undue curiosity. Intressant. Tjena lärare, på läget. Okej, partybrev. Här är koder, ser ni det? Undrar om vi kan spara dem eller minnas dem. Undrar vad det är med det där fotot. De andra kollade på det in också, men jag kunde liksom inte interagera med det. Yara, I would have liked to give you this bond that you've been waiting for so long, but I can't bring myself to condemn you to my situation. But don't be afraid. I will never abandon you, Yara. Never. We bound together forever. We won. Since that first night, that first instant, nothing can keep us apart. I promise. Spelet är bra eller anus? Jag vet inte riktigt vad jag tycker fortfarande. Men det lutar mer till... Nej. Så där taggad just nu. Jag tycker att det har vissa coola element och bra grejer, men det har mycket som är liksom lite halv... tradigt också. Grafiken är lite föråldrad och det är dock inte ett... det brukar inte vara ett stort problem för mig. Utan det är snarare hur mekaniken och spelet presenteras. Det har varit rätt så lite action. Så. Tarot cards. How fun. The Emperor, the Chariot, Temperance. Easy. Dijon is thinking about taking a trip. Tidningsartikel. Guardian Ravens. A cauldron. Raven corn, raven droppings, corn straw. Här var mer grejer, kolla här. Här är recept på olika saker. Lite sömnigt, precis. Just like New Orleans. This is definitely Dijon's place. Study animal. He must have done a warlock ritual. Okay. A bird. Dead. Men varför har han gjort en ritual? Är det frågan, eller hur? Men jag är ändå glad att jag har tittat på det ikväll. Jag vet inte, jag tänkte jag skulle ge den... här var en kniv. Ser ni det? Frågan är om den har använts på fågeln bara, om han har gjort en ritual. Men varför har han gjort en ritual och vilken sorts ritual var det? Här verkar ju rätt cleant. Hittar liksom ingenting misstänksamt i detta rummet. Jag är ju själv, alltså jag älskar ju Bloodlines. Och jag hade ju liksom sett fram emot något som skulle kunna ersätta det, men jag känner att detta spelet kommer ju inte kunna ta den platsen. Ofta man har en krokodil nedpendlad från taket. Någon ska ju ha det, lärv. Hazel told me to keep a low profile here. This area is reserved for the prince and her Primogen. Shit. Hilda's in her office. She's going to see me.
Unseen passage. Unseen passage allows you to move around without being seen. In this state, it is not possible to physically interact with the environment. You may, however, stealthily read a document or examine an object. This power will be activated automatically if you enter a location that is prohibited. I shouldn't get too close. She might be able to sense me. We would like to confirm that the engraving The Battle of Plains has arrived intact to our great satisfaction. Det verkar inte vara något viktigt. Men här är en dator. Som vi inte kan interagera i om vi är stealth. Kan vi gå ur stealth utan att bli upptäckta här? Jag verkar inte kunna stänga av det. Jag försöker stänga av stealth men det går inte. You must forgive me. I admit that I went too far, but you left me no choice. You don't understand what's going on inside me. I can't stand the thought of you watching me grow old. Imagine that you'll go home alone without me after I'm gone. I don't want to just tell you that I could die for you. I want to be able to show everyone that I died for us. I know you're angry. I understand that you're risking your neck if I keep urging you to make me your partner for eternity without permission. So ask for it. If you love me, I beg you, ask for it, or I'll end up dying anyway. Because without you, life will not be of interest anymore. I know that. Hilda, I love you, and you're the only one who could let me add forever to it for real. Your mem. Kärleksbrev. Kärleksintrig. Någon som vill bli gjord till en vampyr. Oops. Restricted access means nothing to you, I see. Make yourself at home. Don't mind me. Ska vi prata om honom? How am I not surprised? What doesn't surprise you? For you to turn up at a time like this. The prince had me released. Of course, she needs you. I'm guessing she sent you to spy on the council. Vi kan stoppa in massa poäng, men det kommer inte räcka. Så jag tänker vi får bara säga what is he imagining. What do you mean? Kolla igenom alla Twilight-filmerna för ett tag sedan med sambo där jag missat detta. Och de första var ändå helt okej. Jag har faktiskt inte sett någon Grizzly. You're still having those little memory issues, it seems. And I suppose Halsey's here too. Of course she is. The more the merrier. Don't start with me, Beryl. Otherwise... Why don't you go out and play in the sun? And let me get back to work. Work? With everything that's going on. Hazel will appreciate your dedication. Get out, please. That's all I'm going to be able to find out about him. Hazel's going to be disappointed. As agreed, here is our payment. Thank you for your confidentially. You're indirectly contributing one of the grades. Tråkigt. Effekterna är inte jättefräcka heller när man blir osynlig. Det är lite Det är lite half-assed. Eller är det bara... Jag ska inte sitta och negga på spelet. Men det känns som att många grejer... Alltså det är coola idéer. Men många av tingen hade kunnat göras bättre. Är min ödmjuka åsikt. Vad säger ni? Konceptet är egentligen inte fel. Richard's apartment. Var ärlig och jag håller med dig. Okej, Center Spider. He didn't change a thing, as usual.
Jo, men det är klart jag vill ge er en ärlig åsikt om det är någon som funderar på om ni ska skaffa spelet eller inte till exempel. As instructed, I prepare the donors you listed for the unification party. Okej, det där är nu inget viktigt heller. Where are you, Mr. Teddy? Hon letar efter sin björn. So, did you find your teddy? No, not yet. I'm not sure he's here. What about you? Did you finish your job for the prince? No. I haven't learned anything about this party yet. You wait for me here while I look around a little more, okay? Okay, Mom. He must be hiding somewhere else. Den kan vi läsa. Archived Confidential Report 1978. Unknown origin. 30 members of the court caught in sudden collective panic for several minutes. Quentin King, our prince, called for investigation. Closed with any conclusive findings in 1988. Jag tror inte detta är det fallet vi läser om. Det finns, alltså på ett sätt är detta ju fantastiskt. Här finns det lite på Hazel dock. Unknown origin. The servants in the prince quarters all laughed hysterically for 1 hour. Quentin King, a prince, called for an investigation. Closed without any conclusive findings in 2009 after the prescribed 10 years of investigation. Hiding somewhere else. De placerar ju hur mycket lore överallt som helst, vilket är skitcoolt. Men man känner ändå lite svårt att sortera i materialet. No, he's not there. Where are you, Mr. Teddy? En gammal dator. Insert floppy disk. Only Richard would still use that. Var kan vi hitta en floppy disk? Please insert storage medium. Så vi behöver liksom en gammal diskett. How many hours have I spent sitting in this armchair for my therapy sessions? Hiding somewhere else. Detta är hennes psykologs hem, alltså. Men där hittar vi ingenting som kunde hjälpa till. Inget som var nytta. Ska vi bli osynliga? Man vet inte vad som väntar på andra sidan dörren. Possible. It's locked. Nej, mina vänner. Jag tycker att vi har fått en bra titt på detta spelet nu. Schysstlig är psykologerna, verkligen. Och jag är intresserad att höra vad ni tycker. Personligen skulle jag säga att detta är inte ett substitut för Bloodlines. Om detta är verkligen din sorts spel, kanske det är för dig. Men det är lite speciellt och det känns inte riktigt färdigt. Det känns som att de har haft många idéer och så har de bankat ihop det. Det känns som liksom ett socialt rollspel. Ett story-rollspel. Där man ska kunna styra storyn lite. Men så känns det ändå lite fyrkantigt och klumpigt. Och flyter inte så som man skulle vilja att, om det skulle verkligen vara ett rent story-rollspel. Det är mitt intryck. Grafiken hade inte stört mig om spelet i sig hade varit lite bättre. Voiceover tycker jag var helt okej. Voiceover liksom funkade bra, men animationerna matchade inte det. Förutom lilla flickan som inte var så bra voiceover. Verkar lite gott. Inga dalar eller på soundtracket, lite taffligt också. Ja, men precis. X-Virus, jag tror att det finns inte ens ett datum för Bloodlines 2 tyvärr. Eremiten, detta är liksom, detta hör inte till Bloodlines-serien. Detta är en annat spel som bara bygger på Vampire the Masquerade rollspelet, papper och penna-rollspelet. Det vi såg ikväll verkar stämma överens med dagens recension. Det känns så. Det känns som att jag måste verkligen hålla överens med recensionen. Skulle kunna vara min typ av spel. Gillar Detroit Become Human. Men detta verkar jäkligt segt och grafiken och ansikten är ganska
jag hade älskat att spela Detroit Become Human tror jag också, men det är ju verkligen kvalitet som har stoppats in i det spelet, eller hur? Så tyvärr får det nog bli lite tummen ner sådär. Men jag måste ändå säga att jag är glad att vi streamade det ikväll och tog en titt på det, för att nu fick vi en chans att uppleva det tillsammans och se vad det egentligen är och prova liksom in-game. Känna lite på det. Eller hur? Om ni vill gå och skriva av er om kvällens stream så går det utmärkt att göra på FZ under den här länken. Era tankar och känslor kring streamen eller kring spelet. Jag tycker ni ska för övrigt bara gå in och hänga på FZ och skriva av er överhuvudtaget. Glöm inte att om ni vill titta på tidigare avsnitt på vår YouTube så finns det här. Alla streams kastas upp där. På lördag kommer vår egen Überponech Robin köra Dolmen. Detta hårda spel som vi har väntat på. Tycker jag ser coolt ut, ska bli spännande. Jag kommer själv vara borta i England på bröllop så jag kommer missa streamen, men jag får väl kolla den i efterhand. För vem är inte sugen på Dolmen på en lördagkväll? Det blir nog en kul stream. Sen nästa vecka får vi se. Då är det ju Sniper Elite som släpps. Sniper Elite 5 kommer ju förmodligen streamas här på Fragzone på FZ Play på Twitch. Förhoppningsvis någon dag innan släppet, vi får se. Nästa vecka släpps också My Time at Sandrock som är spännande för de som gillar crafting och liksom farming sims och så vidare. Forspoken skulle ha släppts nästa vecka också, men det har blivit försenat tyvärr. Detta är otroligt vackra spel i grafiken. Så vi får se lite, men jag kan i vart fall lova Überponech och Dolmen på lördag. Tack så mycket för att ni har tittat allihopa. Sov gott. Ses vi snart igen. Snusmummiken, jag tror att vi kommer att streama Sandrock. Det känns verkligen som det. Ta hand om er, alla fina. Kunna.